Ja, jag måste spela in lite till. Vilken dag det blev alltså. Nu har jag bara handlat lite grann. Och nu är jag på väg hem. Jag var tvungen att sätta mig i solen ett tag. Alltså, för det är vilken underbar dag. Jag ser om jag kan. Kanske blir för ljust. Ja, det är helt underbart. Och jag ser inte någonting. Så det är jättesvårt. Men det blir säkert jättebra. Det är bara att njuta. Alltså. Wow, vilken underbar dag. Sen ska vi gå hem och bara vara. Käka lite frukost. Jag handlar lite gott. Så det blir super. Det blev en längre promenad än vad jag hade tänkt mig. Och det blev mycket skönare än vad jag hade tänkt mig också. För att det är riktigt varmt alltså, i solen. Det är... Wow. Och fan, det bara älskar. Oj, nu blev han så gommel. Va? Åh, vad skönt. Åh, vad skönt. Där. Så, ja, vi syns igen. Vi syns. Jag tror på sommaren. Jag tror på solen. Det kan man ju lugnt säga nu. Det var inte häromdagen då. Nej, det var samma sak.